Ochtend gaat volgens mij uit, haast op de wind mee. Det kommer aldrig funka. Lite också då. Lite snällt i också. Ja, nu kommer den raka ner. De har dragit alla hennes fotografier. Jag lovar, det är bara vatten i bassängen. Men det är inte det. Men det går inte. Ni kör! Attack!